landsmän. Alla ska stanna där de är. För det finns ingen plats i Europa som är säkrare än där vi befinner oss. I hela mitt liv har jag väntat på det här. Herre, fräls oss i denna förfärliga stund. Detta krig är det sista. Och efteråt kommer det inte att längre finnas vare sig segrar eller besegrade. Städer eller gräs eller träd. Thank you.